Vi ska skifta fokus en aning. I helgen så spelar Sverige Davis Cup-kval mot Italien. En match som känns väldigt jämn på förhand. Eller vad tror du, Thomas? Jag tror det blir stentufft. När man ser lagarna på pappret så räknar man ju iskallt med att Robin ska ta sina två matcher, men han kommer få det tufft, framförallt om de slänger in en sån kille som Bolelli i en singel, för han har alla vapen som krävs för att kunna störa Robin, och framförallt om det är lite snabbare underlag. Han slår väldigt, väldigt hårt på bollen, så att jag tror att Robin måste ta sina två. Sen tror jag att dubben blir avgörande, för att jag tror att det blir väldigt svårt vem som än kommer spela andra singel för Sverige att röra både Italiens etta och två. För de är ute och spelar vecka ut och vecka in. Medan våra killar som eventuellt är aktuella för en andra singel spelar lite då och då. Och det kan göra stor skillnad i en sån här match. Spelar det någon roll vilka, ni var för Bolelli här, men spelar det någon större roll vilka Italien ställer upp med? Det är ändå killar som är stadigt placerade mellan plats 60 och 120 på världsrankingen. Jag vet inte ens om dem. Det kändes som när jag var i New York nu. För det första så var de väldigt nervösa över att Thomas Johansson skulle göra comeback. Men det lugnade jag dem att de inte... Det sprider sig så pass. Ja, det hade gått väldigt snabbt. Jag tror nästan inte de räknar med att någon ska kunna rubba Robin. Det var så det kändes i alla fall. Utan de är helt fokuserade på att vinna andra singel. Och sen är det dubben som avgör. Så att jag tror det kan bli lite taktiskt spel vem som ska spela mot Söderling i de matcherna. Du och jag pratade lite grann om alternativet på andra singeln. Just nu Andreas Vinciguerra första val, men du puffade lite grann för Ervin Eleskovic där också. Ja, när jag såg vilka Thomas Enqvist hade tagit ut i truppen så räknade jag ju med att Vinciguerra ska spela andra singeln. Annars skulle han inte ta ut det så som han gjorde. Men han har ju också alltid med sig ett gäng som tränar, och jag hoppas att de ser det som en jätte chans att kriga om den platsen. Och där vet de som följer tennis så nära vet vilken högsta nivå Ervin har. Så när jag sa det så menar jag det mer som att alla de spelarna som är med och krigar där kan ta den platsen. Så, och det kan ju bli att de spelar en var. Vi får se, det ska bli intressant. Vad vet ni om Andreas Vinciguerras form och killarna som slåss här bakom? Thomas gick själv ut och puffade lite för Filip Pirpic här i dagarna också. Ja, det kändes väl som att det kommer bli någonstans. Jag tror det kommer vara lite träningsmatch måndag, tisdag, onsdag faktiskt, som kommer avgöra vem som kommer att spela. Jag tror väl Vinciguerra är på pappret kanske den som man räknar med, men jag tror han måste vinna på träningen för att visa att han vill ha den platsen helt enkelt. Vad tror du? Nej, jag håller med. Jag tror att det är dagsform som avgör mycket. Jag vet att de körde väldigt mycket matchspel här på Kungliga nu i några dagar. Jag vet att de drillade Ervin ganska hårt. Alla vet att Ervin kan gå in och i stort sett matcha Robin i ett set. Men på de här dagarna så fick Ervin i sig 11 set. Och det är ju väldigt nyttigt inför helgens match. Så att jag tror att, som Jonas säger, det står ju mellan Vins, Pirpic och Ervin. Och det är dagsform, tror jag, och vad de presterar under veckan. Vi har ju dubben kvar också som ett lite oskrivet kort, där Robert Lindstedt har spelat tillsammans med Robin Söderling tidigare. Nu har ni sparrat mot Robert Lindstedt och Simon Aspelin. Hur tycker ni att Thomas Enqvist ska ställa upp dubbelkonstellationen? Den är glasklar, tycker jag. Ja. Efter den träningen vi hade. Efter lördagens pass med att det är du och jag som ska ta hand om den. Faktiskt. Tycker vi borde få den chansen. Lindstedt och Aspelin spelade riktigt bra. Båda såg riktigt starka ut. Och Robin ska fokusera på att vinna sina två. Och sen har de så pass mycket dubbelspel i sig. Och självförtroende nu, de här två killarna. Att de har alla förutsättningar till att vinna den dubbeln. Så att jag tycker det är de som ska ta den. Thomas, håller med? Ja, till 100%. Maria? Helt enig. All right. Innan vi avslutar Davis Cup-kapitlet här ska ni få tippa slutresultatet. Och vi börjar med Thomas. 3-2 Sverige. Jonas? 3-2 Sverige.
Maria? 4-1 Sverige. Oj. Jag säger 3-2 Sverige.